bil och ska titta på de andra pojkarna när de ska åka stuggrace. Han får inte åka det. Alltså, det är inte jag nu så mycket. Jag hoppas han får kul. Då går vi lite torsdag då. Varsågod. Ja, då var jag tillbaka CMB här då. Ja, men det var kul att höra att det var så bra signaler från alla idag. Alla ligger väl på 5, 9 plus 20 plus 40 någonting här. Jag har ju bara en liten G5RV med oisolerade anslutningar som sitter uppspänt som ett klästrick 4 meter över marken. Så det har väl sina nackdelar. Jag har väl inget mer att rapportera härifrån idag då, utan jag får väl lämna tillbaka till dig igen då och önska alla 7388 och en bra dag. Tillbaka till dig igen då, SA4CMB. Tillbaka till TQQ. Och till leder så att jag lämnar tillbaka till Borlänge.